Ja, Nu ska vi prata om eh, fotboll, sport och livet. Som ung så drev han svartklubbar får man reda på i en bok och jobbade som bartender. Idag är han mer känd som en av Sveriges största fotbollsjournalister. Aktuell med en där Aktuell ny bok där Han reflekterar över sporten, och livet och faktiskt också sin mammas betydelse. Välkommen hit. Tack så mycket. Och omslaget är eh, Olof Lund och cykeln. Ja, Jag gillar ju jag vet inte om det är för att cykla. Jag är från Lund och där cyklar vi ja. mycket. Så att Jag har tagit det med mig till Stockholm. Du, det var ju, det var ju så att du var här och pratade tillsammans med andra män en om din pappa. Den historien glömmer jag aldrig. Nej, nej, det... När du skrev så starkt om din pappa, som var ganska fåordig. Ja, eller Vi fick ju en, en re relation som blev fåordig eftersom jag flyttade hemifrån ganska tidigt. När mina föräldrar flyttade till Helsingborg stannade jag i Lund hos goda vänner, och det kanske inte var det bästa för att upprätthålla en relation. Så tror jag män av den generationen, det är väl män generellt, nu är det lite generellt att vi kanske har svårare för att prata mm. och män av den generationen hade det ännu svårare. Det var, jag tror det var en bild av att det var din födelsedag och ni gick bara tysta. Abscis, vi gick en promenad mm -hmm. och mamma skickade ut oss en, en söndag och promenerade runt. Och, eh, vi sa ju ingenting till varandra och jag sörjer det och framförallt sörjer jag att jag inte hade kraft att bryta det mm. för den boken, eller det var en antologi där man skulle skriva brev till sin son. Mm. Egentligen skriver jag ju mer om min egen relation med mm. min pappa och egentligen mer till mina barn att jag kanske inte vill hamna i, i det. Nej. Sen vet jag inte om jag lyckas, men jag har i alla fall en ambition Att vara lite öppnare och lite mer pratsam än min pappa. Men Här har du faktiskt skrivit om din mamma. Och Då så skriver du bland annat... När jag började läsa blev rubriken intressant. Min mamma är en av många kvinnor som inte fick krävd nog. Det var faktiskt ett av de ämnen vi hade här. i Perspektiv Att Det var pappas som du ägnade mycket åt men mamma fanns där. Ja, på något sätt. De var ju födda tidigt 30-tal och hade väl på det sättet fasta... Det var ju, mammas jobb kom lite i sidan. Först var hon hemma, och sen jobbade hon lite vid sidan. pappa var den. Så att jag tyckte Det var som skillnad när de gick bort. Att Pappa fick nekrologer och på något sätt det han hade gjort lyftes mm. fram medan mamma fick ingen nekrolog. I tidningen. Och det kan jag ångra jag i efterhand att jag inte agerade kring. För att jag, ja, jag, jag tyckte att det blev underskattat. och Det är väl inte jag ensam om att Du Vi har en fin bild här på dig och din mamma. Vad betydde hon för dig? Ja, men oerhört mycket, måste jag säga. Att hon, ja, ja, mycket kärlek, för att hon, hon blev själv... Jag vet hon, berättade när hon, var, hon flyttade till Stockholm som rätt ung, 18-19 och så gjorde hon av med alla pengar på RIF som faktiskt fanns då. Och då Tyckte min morfar att då får hon inte komma hem till jul liksom, om hon gjort av med pengarna. som hon fick fira jul själv. Men då sa hon till sig själv att så ska jag aldrig göra mot mina barn. Och det gjorde hon liksom aldrig. Och det, det var något. Hon gav en kärlek om värme på det sättet som jag har burit med mig. Sen var hon rätt tuff också, vilket jag gillar. Hur då? Ja, men att hon, jag, vet, jag var korrespondent i, i USA för i New York och då. Vi hade två små barn, jag och min dåvarande eh, sambo. Och, eh, då tog liksom Mamma och hyrde bil och körde ut till Ikea och sen dubbelparkerade hon, vi bodde på Madison Avenue och på Manhattan. Utan problem, var över 70 och lastade av. Och, ja, men hon hade liksom ett, ett självförtroende som jag gillade. i just såna saker. Att, eh, det behövde inte vara så besvärligt. Och jag kan, trots att jag snart är 55 så kan jag hade ändå känna att jag hade gärna ringt henne och frågat henne om råd. om vissa saker. Hon mm. kunde ge mig ett lugn. Det där kanske du har fått av din mamma? ett gott självförtroende. Ja, Kanske lite, men... att just att Hon hade en trygghet som, jag, som var viktig. Mm. För Du är ju orädd som journalist. I den där sportens värld så är det ju inte, det har ju du fått nästan som en roll att du kan ställa dig utanför och titta in istället för att vara där inne och bli nästan symbios med. Mycket av det som händer. Ja, men sportjournalistiken är ju lite så att man lätt hamnar i symbios. Att man, det är ju svårt också att man ena dagen ska heja och nästa dag ska man vara kritisk. Mm. Så att jag... Ja, på något sätt har jag ibland hamnat i den rollen. och det är lite anledning till att jag också gjorde den här boken mm. där jag liksom samlat lite grejer. För att jag blev trött på det epitetet liksom att jag bara var i på slattan. För det är ju inte riktigt korrekt. Jag för, gör med. Finns, för den som vill läsa om finns finns han med här. Ja, det finns lite grann, men det är också där jag backar. Att han, jag tycker att det är okej att han kan äga ett spelbolag om svenska landslaget kan vara sponsrad av ett spelbolag. Borde inte vara någon skillnad. Mm. För du pratar om det som har blivit så tydligt de senaste decennierna med fotbollen, att det är så mycket pengar? Ja, och det är ju en, det är en industri och det finns också en... Eh, att man, jag brukar numera jämföra med Svenska Akademin- som servar ett högre syfte. Man säger att vi gör det för litteraturen men vi vet ju att det handlar om makt, pengar, inflytande. Mm. Precis så är det med fotbollen, att alla de fotbollsledarna säger ju att det är för sportens bästa, mm. men de ser ju själva till att De har, åker limousin och får miljonersättningar. Det är ju samma med spelarna. Så att det finns ju en, en dubbelmoral som är rätt lätt mm. att sticka hål på. Vad va är det för relation du har med Zlatan? Idag då? Aj, då, han är inte så mycket i Sverige, men den han var med i landslaget i mars och då ställde jag lite frågor, och det var inga problem. då svarade han på dem. Sen kanske inte jag var... Eh ställde de allra kriti mest kritiska frågor, men då var det ju rätt kul att han bara var tillbaka i landslaget. Mm. och Det är ju en annan, en annan spelare, en annan person som kom tillbaka till landslaget. Som var ja, men han var sugen på att vara med. Det var ny förbundskapten, ny, nya ledare. För att de som läst min bok som kom för ett år sedan, då förklarade jag ju mer att det var inte Slartans fel att det blev så. Han var en del av ett system. en tystnadskultur. Ja, det finns ju på flera arbetsplatser än i ett fotbollslag. Mm. Att det blev en tystnadskultur. Någon är lite viktigare. Vi får inte störa den, vi får inte rubba mm. den. på något sätt. Men du, det, Är han en av världens främsta fotbollsspelare? Ja, Det måste man säga. Sen det, det har ju sagts nu i dagarna. faktiskt att han... På ett sätt har ju lite otur att han kommer fram samtidigt som Lionel Messi och Cristiano Ronaldo. samtidigt. Det gjorde att han kanske aldrig var aktuell för den här främsta Ballon d'Or som går till världens bästa, men det är klart att han är en av de bästa. Han är utan tvekan den bästa svenska, det finns ingen som går att jämföra med honom tycker jag, med tanke på att han kom fram i en tid när konkurrensen var mycket hårdare. Och sen det han har gjort internationellt sett, det är ju ja, sanslöst. Och att han fortfarande håller på, även om han har skador och, det visar väl att han också är lite mänsklig. Han fyller ju 40 i, i ja, söndags. Det, det har han ju inte haft tidigare. Man undrar vad är det är med den där kroppen. Nej, och han har ju skött sig. Det har väl kanske alla inte förstått hur mycket han har offrat. Liksom. Just träning, kost, han har skött sig otroligt mm. noga och liksom på det sättet byggt upp sig. Och det är bara att hoppas att han kommer tillbaka och kommer tillbaka till landslaget. Det finns ju ett VM inom något år som jag tror att han hade velat vara med i som 41-åring. Men du, alltså, det här är ju 25 år. Eh, som du har samlat kröniker och, och, och du har ju, det är väldigt mycket olika saker här. Nu tog jag Zlatan, för han finns ju faktiskt med här. Mm. Men, men det är också en utveckling som du beskriver. Eh, för Du har ju kommentarer efter dina texter. Eh, det är ju framförallt pengarna och berömmelsen. Och gå från, det är ju Zlatan ett exempel på. från ingenting eh, och bli så, hur stor som helst. Hur har det varit för fotbollen? skulle du säga Ja, men det, det, jag tror att fotbollen lite där är en av samhället. Att, jag på 80-talet så tror jag att man sa att det var tio gånger, en börs tjänar tio gånger av en arbetare. Och det var nog kanske inte så stor skillnad. På fotbollen. Nu är ju fotbollen där uppe. Att, är du slatan så kan du tjäna oerhört mycket för att det är en global marknad, precis som om du skriver en bra bok eller gör är filmstjärna eller är koncernvd för ett stort företag. så att Det speglar bara att det har blivit större. Och Jag tror att det är en nackdel globalt sett, därför att avståndet ökar. Jag tror att det är det som gör att allsvenskan i Sverige är engagerad. Mm. Där är fortfarande supportrarna mm. rätt nära mm. spelarna, det går att relatera. Ja, inte gud där Nej, precis. Sätt. Det går att relatera. Man kan komma nära dem och jag tror att det är det som gör att det är så häftigt att gå på allsvensk fotboll. Och att att är, är välfyllda. För att Man är nära. Det känns mer äkta. Eh, eller äkta... Men det är mer business underhållning på den allra högsta nivån. Vad händer när du har tittat över de här 25 åren med dem som, som slutar och som... Det, man måste ju sluta rätt tidigt. för Zlatan är ju rätt unik. Ja, Han visar också lite av en trend att man kan hålla på lite längre. Mm. Att de, tjänar, mm. de, de tjänar så mycket så de kan köpa, de kan ha dietister, egna tränare... Man flyger privatplan, man har återhämtningsbyxor... Ja, det finns, tekniken har ju gått fram. Mm. Så Det gör att karriärerna håller på lite längre. Mm. Eh, sen finns det ju tyvärr eh, i många eh, så Ja, men en del som kommer väldigt snabbt upp har inte lärt sig hur man ska hantera pengar och, och mm. liknande. Så att man slutar på... Eh, ja, en del blir ju tyvärr bankrutta och spelar bort, mm. klarar inte av alla frestelser som finns. Det gäller ju inte alla, men tillräckligt många. Och jag mm. tror att det är en problematik som vi börjar prata om i Sverige med, med spelare och spelmissbruk mm. och liknande. Vi, vi pratade om en fotbollsfamilj, familjen Ektal Albin Ektal. Välkänd, och nu kommer lillebror. Ja, ja, ja. Marek Ekdahl som är som ett spjut här. Han ja, har gjort det fantastiskt I, i Djurgården och Hammarby. Han tillhörde ju faktiskt Hammarby och Sirius och tog lite kliv och så köpte Djurgården honom från Hammarby. Hammarby måste nog ångra sig lite för att, vilken utveckling han har haft. Jag tycker också det är så häftigt att han var i BP. Han gick till USA för att gå på college och spela fotboll. Det brukar man göra när man varvar ner. Så fick han en ny fart och gick tillbaka och, och tog tag i sin elitkarriär. och har ju haft en äh, sanslös utveckling, såsom SM-guldet. Så äh, äh, det, det är kul att se att det går så bra. För honom. Och pluggar samtidigt. Tror du att det kan bli en trend att man ändå kommer att kunna göra både och? För det är ju... äh, jag hoppas det. Och, och på, ibland kan man känna att klubbar och så äh, hade kunnat hjälpa spelarna kanske ännu mer för att försöka utnyttja den här tiden. Men, jag vet, pratar man med Klubbledare så tycker de att spelarna de vill inte vill. De det är rätt bekvämt att, att träna ett par timmar om dagen, sen kanske mm. man fikar och spelar lite Playstation. och Man tjänar bra. Och Man tjänar tänker kanske inte alltid på att, att jag kan bli skadad. Det tar mm. slut någon gång. Jag kanske inte blir, kommer till Real Madrid och blir ekonomiskt oberoende. Så att, aj, det hade varit bra om de hade lärt sig. det. Har du haft drömmar själv? att bli... Jag var nog jag, I och med att jag var vuxen i Lund så spelade jag ju med handboll. Det är ju den stora sporten mm. där. Och jag förstod ganska direkt att jag, eller ganska tidigt, att jag var inte tillräckligt bra. Så att, Men jag, du, du har fått andra smälla för du fick höra att du inte kunde skriva. Nej, precis. Så att jag analysera. var ju rätt vilsen. Första kapitlet ja. som är nyskrivet handlar ju om att jag var mm. rätt vilsen. Och visste liksom att jag började inte läsa ett journalist förrän jag var 28. Mm. Blev inte klar förrän jag var 30. Så att. Ja, jag visste liksom inte vad jag skulle göra. Och det, är ju, det kan ju vara rätt jobbigt, mm. en jobbig tid som ung när man inte vet. Man är lite, ja, vilken riktning ska jag ta, vad ska jag göra? Och så har man kompisar som kanske, ja, men vi vet, vi ska göra det, vi ska göra det. Mm. Ja, det var rätt plågsamt och rätt ångestfyllt innan jag till slut läste journalistik, mm. och även under de, de första åren så är det klart att man. Tvekar. Så innan 28, det var då du höll på med det där med klubblivet? Ja, precis. Och Jag jobbade i restaurangbranschen i Lund och drev lite klubbar på baksidan mm. av det, den restaurangen. Mm. Och, ja, man behövde ju överleva. och det var... Det var roligt, men det var också slitsamt. Men du, vad var det som gjorde att du ändå trodde på dig själv att du faktiskt kunde skriva? Du är ju en väldigt duktig skribent. Ja, det, ja det, tack, men jag är ju ja, Men Jag lärde mig att journalistik är mer än att skriva. Mm. Att det är klart att jag kan vara av en sjuk på en Simon Bank på Aftonbladet eller Mats Olsson som är alltid sett upp till hur de kan skriva, men... Jag har andra egenskaper. Jag är rätt bra på att etablera kontakter. Nätverk. jag kan identifiera nyheter. Alltså Journalistik är ju mer än att skriva. Sen har jag ju blivit bättre med åren. Och i, man kan ju säga att ju Jag beskriver även den mediala utvecklingen. där man, när jag började I slutet på 90-talet så jobbar man ju inte jättemycket som journalist. Idag jobbar Man ju väldigt mycket och man väldigt får prova allt. Jag har podcast, blogg, mm. krönika, mm. tv, bok... Så att Man, man måste bli bra på rätt många olika grejer. Och Då är det en fördel naturligtvis att man kan ha alla de där bollarna i luften. Ja, sant? Man får träna upp sig på att ha mm. och så får man vara beredd på att jobba mycket som journalist. Men, mm. Men du, Det här som vi började prata om, att du har ställt dig utifrån, utanför lite grann och tittat in, vilket har gjort, det har gjort dig till ett varumärke, skulle jag säga. Då undrar jag, Hur har du burit dig åt? För det är ju rätt frestande att bli kompis när man reser ihop och man är tillsammans så mycket. Ja, Jag tror att en fördel som jag hade är att jag var lite äldre när jag började. Så att jag var i, jag tror att Det hade varit lättare att hamna där om man var i samma ålder som, som spelarna. Och sen så jag tror jag att jag... Jag tror mycket den åldersfaktorn. Och sen så har ju sen så I takt med att sporten har blivit viktigare och mer pengar, så pengar har ju faktiskt avståndet också ökat. Precis när jag kommer in i början är det mycket mer att man sitter ihop. Mm. Den här gamla på något sätt, eh, schablonbilden eller klichén som finns kring sportjournalisten som åker med i spelarbussen. Mm. Så har det nästan inte varit under den tid jag har jobbat. Utan det har varit mycket tydligare rågångar. Och idag när jag bevakar landslaget så... Du träffar inte spelarna särskilt nära, utan mest i presssammanhang. Så att Det blir inte samma sak. Mm, och du var, för det, det var ju bestraffningar ibland. om Man blev utfrusen ja, och man men det, ställde fel frågor. Det kan, ju... Frågor och... Ja, och det kan ju råka ut för fortfarande, att de blir arga och att de inte vill att man ska ställa frågor. Och så. Och det, det får man ta. på men något Har du sätt. inte fått respekt också? för att du är den du är är? den Ah, det vet jag inte. Inget, eh, det är inget de i så fall skulle säga. Eh, men däremot så har man ju känt av att de inte vill att jag ska vara med där eller att ja, men de på olika sätt vill markera. Att, jag menar, när jag skrev min bok för ett år sedan så var förbundet väldigt noga med... Eller förbundsföreträdare sa att eh, ja, men de läser inte Kalanka Anka och liknande. Alltså, och en rätt tramsig nivå. Ja, det får man säga. Men den är mycket läsvärd, för det handlar verkligen om allt möjligt. Livet, nämligen. Ja, livet. Och, och sporten. Och sporten. Ja.